Välkomna hit till denna genomgång av vår flyttkedjeanalys. Jag heter Kristina Thorvaldsson, jobbar som planeringschef. Och det är planeringskontoret som har i samverkan med VKB och ett projekt som heter Biskopshagen gjort den här utredningen. Och vi har gjort den utifrån en motion från Örjan Mossberg. Till syfte att analysera all den massiva bostadsproduktion som hela tiden pågår i Växjö. Vad ger den för effekter på befintligt bostadsinnehav? Vilka flyttkedjor ser vi dels i stan men också i kommunen och regionen? Och det är väl första gången som vi gör detta, i alla fall de senaste åren, titta på det i detalj. Men vi har då jobbat tillsammans med Temaplan om detta. Och ni Temaplan har en stor erfarenhet kring flyttkedjeanalys, har gjort det på en mängd ställen innan. Och det var en av skälen varför vi vände oss till dem. Och därför har vi Maria här idag som ska presentera den här flyttkedjeanalysen. Och Maria är också den som är mest insatt, så att passa på att ställa alla frågor som ni bara kan till henne. Så hoppas jag att detta ska bli intressant. Varsågod. Tack så mycket. Som sagt, idag ska vi prata flyttkedjor. Alla vet inte vad det är, tror jag. Jag ska göra mitt bästa för att förklara det för er. Och förklara vad det har för effekter på bostadsmarknaden just här i Växjö. Jag heter Maria Playborn och kommer från Tyrens Temaplan, som vi heter. Vi är en del av Tyrenskoncernen. Vi finns här i Växjö, har kontor i Tegnérhuset. Min kollega Dan Karlsson sitter här och lyssnar också. Han är också nyfiken på vad vi gör. För själv sitter jag på Stockholmskontoret. Här i Växjö har vi framförallt verksamhet kring fastighetsutveckling, byggprojektering och så vidare. Och en känd figur för många här i Växjö, som jag vet att några av er känner igen i alla fall, är Thomas Alsmarker på Tyrens, som är känd som träprofessor här på universitetet. Så det är den miljön jag kommer från. Men själv är jag då demograf, vilket gör att jag i hela mitt yrkesverksamma liv i princip har varit intresserad av hur folk flyttar och hur det påverkar bostadsmarknaden. Och precis som Kristina sa, så har jag jobbat med just flyttkedjeanalyser i ganska många år. Vi har tittat på det i våra storstadsregioner. Men också i småstäder eller mindre städer som Ystad, i Västerås till exempel, och även i förortskommuner till stora städer, Svedala till exempel, nära Malmö. Och då märker vi att bostadsmarknaden fungerar på lite olika sätt på olika platser, men en hel del av våra erfarenheter kan vi faktiskt ta med oss till nya platser och förstå hur det fungerar där. Jag har inte så väldigt djupgående kunskaper om Växjö. Jag har inte varit här så mycket. Däremot har jag rotat väldigt mycket i siffror om er kommun och er stad. Och de ska jag visa lite kring, och så ska ni få höra mina slutsatser kring de slutsatser som jag drar kring den här statistiken och så som jag har hittat avseende bostadsmarknadens funktion. Men också då den flyttkedjestudie som vi här nu under hösten har genomfört. Och då har vi genomfört den genom intervjuer. Och det ska jag berätta mer om en liten stund. Ni får jättegärna ställa frågor under tiden också. Om de har med det här att göra. Andra frågor kan vi ta efteråt. Jag ska börja prata lite allmänt kring befolkningsutveckling och bostäder och flyttningar i Växjö. Och sen går vi över till flyttkedjestudien, tittar lite på varför gör vi en sån här studie, vilka bostäder är det vi har undersökt nu under hösten och vilka resultat har vi fått från dem. Och jag tror inte att jag kommer hålla på riktigt hela tiden som är utsatt, så att jag tror att ni kan slippa härifrån lite före 16.30. Okej? Då börjar vi lite med flyttningar, allmänt och flyttningar. Så är det så att man kan flytta korta bitar och man kan flytta långa bitar. Alltså i geografiska avstånd. Och de allra flesta flyttar väldigt korta sträckor. 70% av flyttningarna som sker i Sverige är lokala.
Och svenskar är ganska dåliga på att flytta långa sträckor. Så vi är ett liksom lokalt flyttande folk. Vi trivs ofta till och med i vårt bostadsområde. Eller till och med. Men vi trivs så mycket i vårt bostadsområde så vi gärna flyttar inom bostadsområdet också. Så de allra flesta flyttningar är väldigt lokala. Och det är framförallt de som vi ska titta på här idag. För vi ska titta på vad som händer på bostadsmarknaden när man nyproducerar. Och bostadsmarknaden, det är ju Växjö och Växjös kringliggande kommuner, kan vi säga. Så att flytta långa vägar har ju sina skäl. Det kan ha arbetsmarknadsskäl, man får ett nytt jobb i en helt annan region. Man kanske ska börja studera eller man slutar studera. Och då flyttar man ofta långa sträckor i Sverige. Annars så flyttar man inte så mycket. Långa sträckor. Möjligen om man träffar någon person av, som man attraheras av och är tvungen att flytta långa sträckor också. Av demografiska skäl. Men annars så är det mest demografiska skäl att man flyttar lokalt. Att man blir äldre, hushållsstrukturen förändras och så vidare. Och det är de flesta flyttningarna som man gör. Och i snitt så flyttar vi 9 gånger i livet i Sverige ungefär. Alla flyttar inte så mycket och många flyttar fler. Men i snitt så flyttar vi ungefär 9 gånger. Och de allra rörligaste det är unga vuxna. För de har inte ännu etablerat sig. Varken på arbetsmarknaden eller äktenskapsmarknaden. Eller bostadsmarknaden. Och då är man fri att flytta runt. Sen när man har etablerat sig på alla de här marknaderna. Då är man lite mer trögrörlig. Och då rör man sig inte så mycket sen. Varför är flyttkedjor då intressant att titta på? Jag ska snart komma till vad flyttkedjor är för någonting. Men precis som Kristina sa, vi är nyfikna på att veta vad som händer på bostadsmarknaden egentligen när vi nyproducerar så mycket som vi gör. I Växjö upplever ni att ni nyproducerar mycket. Historiskt sett så kan jag säga att det inte är så där jättemycket och det är framförallt inte mycket i Sverige om man tittar på hur det såg ut före 1990. Men det sker en hel del nyproduktion och nyproduktionen på senare år har varit väldigt dominerat kring att man nyproducerar ganska dyra nya bostäder. Tidigare har man försökt att nyproducera billigt som bostäder för alla så att säga. Men nu har man koncentrerat byggandet kring dyra bostadsrätter och kanske dyra småhus och i mindre utsträckning billiga hyresrätter. Och det här har varit, som ni känner till, en väldigt stark och ivrig politisk debatt kring. Varför nyproducerar man inte billiga smålägenheter? Och det har att göra med den incitamentstrukturen som vi har för bostadsbyggare i det här landet. Den ekonomiska incitamenten som det finns att bygga. Det är väldigt svårt att nyproducera billigt eftersom det är dyrt att producera helt enkelt. Och då kan man välja att vara på en reglerad marknad som hyresmarknaden är eller en oreglerad marknad där man kan sätta sina priser själv då. Och då väljer de flesta det senare. Och det här kan man ju då fundera över kring vilka effekter det får på marknaden. Och det är det vi kan göra om vi tittar på flyttkedjor. För då kan vi jämföra vad händer på marknaden. Vilka är det som får nya bostäder? Vilka är det som kommer in i nya bostäder genom flyttkedjorna? I och med att vi nyproducerar lite billigare, lite dyrare. Vi nyproducerar hyresrätter, bostadsrätter, äganderätten. Och lite olika lägen också i kommunen. Så det är därför vi har tittat på det här då. Och sen ställer vi några andra frågor också. Är det verkligen dyrt eller kan folk tänka sig att betala ännu lite mer för sitt nya boende? Är det så att i slutet på flyttkedjan, vem är det som kommer in på bostadsmarknaden då? I hur stor utsträckning får folk, ungdomar som bor i föräldrahemmet, nya bostäder i och med att man nyproducerar och så vidare? Men då ska vi gå och titta först på, så att vi har lite koll med hur ser bostadsmarknaden och befolkningsutvecklingen och så ut i Växjö. Och nu kommer nog några lite svåra bilder med det här ljuset. Just den här är inte så stort problem, men här är antal invånare i Växjö. Och idag ligger vi här borta på 2006-2007 och vi har nästan 80 000 invånare i kommunen. Vuxit från 60 000 som det var 1970. Det är inte riktigt 1% per år. I våra stora regioner har vi ungefär den befolkningstillväxten med drygt 1% per årlig tillväxt.
men här har vi lite mindre. De allra senaste åren har Växjö kommun växt ganska kraftigt. Det är delvis tillfälliga effekter, men vi tror ändå att den här väldigt positiva utvecklingen kommer fortsätta framöver. Om än i lite lugnare takt när vi gör våra prognoser än vad det har varit de allra senaste åren. Och det har att göra med hur åldersstrukturen ser ut och vissa politiska beslut och så. Och här är en ännu svårare bild. Här är folkökningen och de mörka staplarna som är över den här nollan här. Det är Växjö kommun. Och de ljusa staplarna som går neråt från nollan, det är övriga Kronobergs län. Och med den här bilden vill jag bara säga att det är bara Växjö som växer i Kronoberg. I princip. Övriga länet minskar sin befolkning. Och det här ser vi över hela landet. Det är de stora kommunerna och de stora regionerna som växer. Och de små tappar befolkning. Men Växjö har en positiv befolkningsutveckling under en lång tid tillbaka. Här är blåa och röda staplar och visar hur mycket befolkningen växer i Växjö på grund av flyttningar, som är de blå, och på grund av födelsenetto, det vill säga födda minus döda, som är de röda. Och då ser vi bara det i princip i den här bilden att ja, Växjö växer av båda skälen och på de allra senaste åren framför allt på grund av en hög inflyttning. Eller åtminstone ett högt nettoflyttning. Och jag har gjort en liten prognos där också för 2007 som bygger på de tre första kvartalen. Och så har jag gissat vad det blir nu sista kvartalet. Och då blir det lite lugnare i år än vad det var förra året. Här är inflyttningar och utflyttningar. Och då kan vi se ungefär från 1990. Så de blåa inflyttningsstaplarna har vuxit hela tiden. Men samtidigt så växer utflyttningen också. Och så är det nästan alltid. Det är alltid några som flyttar in till en region som kommer på att de inte ska vara där. Eller av andra skäl. Jag återkommer till det alldeles snart. Men vi ser att vi har en liksom väldigt positiv utveckling avseende flyttningar till Växjö. Ni med? Mm. Här är då immigrationsöverskottet, de mörka. Det vill säga inflyttning till utlandet, från utlandet, relativt utflyttningen till utlandet. Och sen är det lite ljusblå staplar här också som är svåra att se. Men det är den inrikesflyttningen. Och jag vill peka på en stapel här. 2006 var det en väldigt kraftig immigration. Och det handlar egentligen inte om nya personer som kom hit, utan det handlar om att vi hade en tillfällig asyllag som gör att vi i statistiken ser att det är väldigt mycket nya immigranter under förra året. Och det sprider sig faktiskt även till 2007, så även utländska inflyttare så att säga är väldigt stor, en väldigt stor grupp under 2007 och 2006. Andra stapeln som är väldigt hög är när vi hade en stor inflyttning från forna Jugoslavien 1994. Och de ljusa staplarna då, som är från övriga, plus och minus från övriga Sverige, de kommer faktiskt framförallt från övriga Kronobergs län. Så befolkningen kondenseras och koncentreras kring i Växjö kommun. Medan övriga länet, precis som jag sa nyss, minskar sin befolkning. Det här är hur gamla in- och utflyttare är. Här nere står det nollåringar och där står det hundraåringar. Och här borta händer det inte så mycket, här är inte så mycket flyttningar. Och här står det antal då per år. Och här är en mörkblå linje som går ända upp i toppen på 22-åringar eller 21-åringar eller någonting sånt som är plus, eller som är över 350 stycken per år. Och ni ser nettot här för 21-åringar och 22-åringar väldigt högt. Och det här har ju med universitetet att göra.
Man flyttar in hit till Växjö för att gå på universitetet. Och sen ett ganska många år tillbaka så är det faktiskt i folkbokföringslagen så att man ska skriva sig där man för det mesta bor, så att säga. Och det är även på studieorter då. Så då har vi den här effekten. Men sen ser ni att nettot då, som är den här tjocka linjen, den slutar brant ner. Så i mitten på 20-årsåldern och fram till 30-årsåldern, då är det mest utflyttning. För då har man studerat klart och då flyttar man igen tillbaka eller till någon annanstans. Och man är väldigt rörlig i den här gruppen. Sen har vi lite plus här också. Både för barn och ungdomar. Ettåringar flyttar mycket. För att då flyttar de med sina föräldrar som har kommit på att de måste bo någon annanstans nu när de har barn. Så den här piken har man överallt med ettåringar som flyttar runt. Men de flyttar med de här, med föräldrarna då. Och det kan vara sådana som flyttar tillbaka från att ha bott någon annanstans ett tag, flyttar tillbaka till Växjö. För de kanske är uppvuxna här. Eller av andra skäl ska bo här nu. Men man är relativt attraktivt för barnfamiljer då. Men sen är det framförallt de här unga vuxna då som går på universitetet som flyttar in och flyttar ut igen. Ja. Det är så utnätt. Så ut och in på kommunen, alltså de interna flyttningarna från en liten tvåa till en... De är inte med här, nej. Precis, nej. Inte med. De kommer vi till sen. Mm. Här är hur befolkningsstrukturen ser ut i Växjö relativt hur den ser ut i hela landet. Det här strecket är hela landets befolkning. Och här ser man tydligt de här stora ålderskohorterna som vi demografer pratar om. Och som även andra pratar om, som Fettberg och Proppen Orvar och sånt. Här är 40-talisterna, de är runt 60 år idag. Här är 60-talisterna som också är en ganska stor åldersgrupp. Det är alltid många i publiken som brukar skratta när man säger så här. Men sen har vi en väldigt stor åldersgrupp som inte så många tänker på, men som vi för 15 år sedan kallade babyboom. Och det är de som är födda runt 1990. Det är en väldigt, väldigt stor åldersgrupp. De syns inte så mycket här i Växjö, men i hela Sverige syns de väldigt, väldigt tydligt. Och de går alltså på högstadiet eller börjar på gymnasiet nu. Och Växjös befolkning då, de toppar ju kring de här som går på universitetet. Det är de största. Sen är det, man ser de här grupperna här också, men inte så kraftigt som hela Sverige. Nu ska jag visa en mycket svår bild. För här har vi tittat hur den här strukturen i Växjö då ser ut tillbaka i tiden. Och det är till exempel 2000 som är en mörkblå linje. Ja, då var ju de här 90-talisterna bara 10 år. Så då finns de här. Och nu ligger de här. 60-talisterna. Ja, då var de drygt 50. Och nu är de 60. Men här har vi också en prognos framåt i tiden. Så om vi tittar på den som är till 2020, så ser vi, då har de här babyboomens barn blivit i knappa 30-årsåldern. Och då är de ganska många här. Samtidigt så har vi den här gruppen. De som är ungefär 75 idag. Ja, idag är de 500 stycken här i Växjö. De som är kanske prick 75 kan vi säga. De är 500 stycken. Om år 2020 så kommer de vara 900 stycken. Var tror ni de bor då? Och var tror ni de här bor då? Ja, kanske. Men har de kvar huset? För de flesta av de här 40-talisterna här som är 60 idag, de bor i småhus i den här kommunen. Och för att klara den här enorma, liksom nästan explosionen av unga människor som behöver bostäder, så kanske de här skulle behöva röra på sig. Och då gäller det att producera bostäder som den gruppen är attraherad av på bostadsmarknaden. Och som de har möjlighet att flytta till och känner för att flytta till. Så det här är en utmaning och den här bilden ser vi i hela landet faktiskt också.
att den blir ganska kraftig i en kommun som Växjö har ju också att göra med då att man har den här unga pucken med ungdomar och personer på universitetet. Och de här, att vi tror att de här kommer vara kvar lite längre här då, det kan ju ha att göra med att bostadsmarknaden i andra regioner kommer vara lite svår att flytta till. Så att när man har gått kvar universitetet här så kanske det både är attraktivt att vara kvar här men kanske lite svårt att ta sig härifrån också. Men det troliga är att de som är 70 då vill inte flytta från sitt hus. Man måste ändå producera nya bostäder för de som är 25. Ja, men många unga vill kanske inte betala så mycket som det kostar för nyproduktion. Men de köper inte heller villa ändå kan man säga. Nej. Nej, så det där är en riktig utmaning. För de här är riktigt många. Det är den största ungdomsgenerationen som kommer komma ut på utbildningsmarknaden, på arbetsmarknaden, på bostadsmarknaden om 5 år som vi har haft sedan 60-talet. Och på 60-talet, då byggde vi mängder av bostäder i Sverige. Då hade vi ett miljonprogram och ganska billigt boende som slukade den här generationen, som den här 40-talisterna då, som var unga då. Så ser det inte riktigt ut idag. Så det där är en utmaning. Nu går vi över till flyttkedjorna. Nej, nu ska vi prata bostadsbyggande. Så här ser det ut, bostadsbyggandet i Växjö. Ni har byggt, nu är det liksom ljusa staplar här på de här mörka. De mörka är flerbostadshusen. Och de ljusa sen som läggs ovanpå där är småhus. Och förr, fram till mitten av 80-talet, slutet på 80-talet, då var det en väldigt stor produktion av småhus i Växjö. Sen har det kommit allt mer flerbostadshus. I alla fall allra mycket större andel flerbostadshus. En del av de här flerbostadshusen från när högskolan och universitetet drog igång är studentbostäder. Men inte riktigt allt. Så att ni kanske känner igen den här bilden och har sett den förut. Om man då sätter det i relation till hur mycket man bygger och hur mycket befolkningen ökar, så ska det ju där stämma ganska bra överens helst. Så att man inte får obalanser på marknaden. I många kommuner hade vi väldigt stora vakansproblem under 80-talet. För man hade producerat bostäder i alla kommuner i Sverige, även där folk flyttade ifrån. För att det fanns den incitamentstrukturen i bostadsbyggande med olika typer av bidrag och investeringsbidrag och kommunala borgensåtaganden och så vidare. Så man kunde producera bostäder nästan var som helst, även fast befolkningen inte växte. Och sen stod framförallt allmännytta med de stora vakanserna. Och det är säkert många av er som var med om den problematiken. Idag är det lite det motsatta. Inte i alla kommuner, men i många kommuner har man bostadsbrist för att man under 90-talet byggde väldigt, väldigt lite bostäder. Här har ni faktiskt fortsatt bygga även under 90-talet, vilket är lite ovanligt. Men det där ska stämma överens. Så här har jag lagt in de två diagrammen i samma bild. Så kurvan där är befolkningsökningen och staplarna i bostadsbyggandet, hela bostadsbyggandet, både småhus och flerbostadshus. Och då kan man ju säga att i snitt i Sverige idag så bor det 2,1 person per bostad. Då borde liksom staplarna vara ungefär hälften så höga som kurvan. Är ni med? Det borde byggas en ny bostad per 2 nya invånare ungefär. Så därför har jag gjort skalorna så. Så att här mäter jag bostäder och den går upp till 1000. Och där borta mäter jag folkmängd, sökning, och den går upp till 2000. Så de där ska vara ungefär lika höga hela vägen. Och ganska bra överensstämmer det ju. Möjligen kan man tycka att det är lite höga staplar här delvis. Så att man har producerat lite mycket bostäder under 90-talet och början av 2000-talet här. Och det kan man också se på hur många invånare som det bor per bostad i Växjö. För 1990 så bodde ni 2,2 personer per bostad. Och nu bor det 2,0 personer per bostad. Det är alltså lite lägre än vi har i hela landet. Men jag tror att det delvis beror på att man har producerat studentbostäder. Och där bor ju bara vanligtvis en person per bostad. Och att befolkningsstrukturen ser lite annorlunda ut idag än vad det gjorde 1990. Med mer unga som bor en person per bostad. Så jag tror inte att det här är något stort problem. Men man kan hålla koll på de här siffrorna lite grann och fundera över kring att man kanske inte ska bygga allt för mycket bostäder, utan veta faktiskt vilka som också flyttar in och hur befolkningen växer.
Nu däremot ska vi titta på det här med flyttkedjor. Och vi ska börja titta på lite definitioner kring vad en flyttkedja är för någonting. En flyttkedja uppstår framförallt när man nyproducerar en bostad och någon flyttar dit och lämnar en reguljär bostad efter sig på bostadsmarknaden. Och i och med att jag säger så, så innebär det också att en flyttkedja uppstår inte om någon i hushållet bor kvar i den gamla bostaden. För då blir ju inte den ledig och någon annan kan flytta dit. Och det här sker ju vid separationer, till exempel om inte båda flyttar därifrån. Så sker det vid separationer. Det sker om någon flyttar hemifrån, alltså en ungdom som flyttar från föräldrahemmet, till exempel. Det blir inte heller en flyttkedja om någon flyttar från en icke-reguljär bostad. Och till icke-reguljära bostäder räknar jag andrahandsbostäder, de som är inneboende hos någon, studentbostäder, tjänstebostäder. Och det har att göra med att inte vem som helst på bostadsmarknaden kan få tillgång till de bostäderna. Och därför slutar flyttkedjan om någon flyttar från en sån bostad. Ja, och bostadsbyte, det är inte så aktuellt i de här fallen, så det kan vi hoppa över. Flyttkedjan bryts också om den nya boende inte kan intervjuas förstås. Eller att den gamla bostaden står tom. Och det händer ibland. Och det ska jag återkomma till. Och sen av ett anledning till så bryts flyttkedjan också om någon flyttar från en annan region. Antingen direkt in i nyproduktionen kommer någon från en annan region. Ja, då blir det ingen ledig lägenhet här i Växjöregionen. Så då avbryter vi flyttkedjeanalysen. Eller om någon senare i flyttkedjan flyttar in från en annan region. Då är det samma sak där. Och flyttkedjan, det är en kedja som består av noder och länkar och så. Nu ska jag visa en bild som är en illustration som jag brukar använda som inte är ett sant fall. Men den här är ganska bra för att illustrera vad man menar och så man ska hänga med i resten av resonemanget här. Vi säger att vi bygger en hyresrätt i Biskopshagen. På tre rum och kök. Och en bostad illustreras av en bild i det här diagrammet. Dit flyttar, och en flytt, ett hushåll som flyttar, är illustrerad av en pil. Dit flyttar ett äldre par med utflygna barn. De har tröttnat nämligen på den här villan som de bodde i. På sex rum och kök. Trädgården var för stor. Barnen var utflugna och de ville bo lite mer bekvämt och lite mer flashigt. Så de flyttade till den här trerum och kök som är nog för dem nu. Deras villa köps av en ung familj med ett barn och ett andra på väg. De säljer en bostadsrätt i Växjö och flyttar till den här villan. För nu växer familjen och nu behöver man större. Den här bostadsrätten köps av två stycken som bestämmer sig för att flytta ihop. Och som lämnar hyresrätter efter sig. Lidingehems och Växjöhems eller någonting sånt. Så ett ungt par, då blir det två lediga hyresrätter i de här två orterna. Och i den ena så flyttar en som kommer från en andrahandsboende in. Och i den andra flyttar en som kommer från ett föräldrahem in. Och i och med det så bryts kedjan. Är ni med? Vi följer alltså inte hushåll, hur ett enskilt hushåll flyttar. Utan vi följer vad som händer med de lediga bostäderna. Det är det som är flyttkedjan. Det här brukar snurra till det för vissa ibland. Ja, men jag har ju flyttat från en bostadsrätt, säger någon. Och sen flyttade jag till en sån. Ja, men vi följer inte dig. Vi följer själva bostadens historia egentligen. Eller bostädernas historia. Så det här exemplet det illustrerar då att i och med att man har byggt den här enda bostaden, den här trean i Biskopshagen, så har man gjort det möjligt för sex hushåll att flytta. Eller hur? Det äldre paret, den unga familjen, det
unga paret som flyttar ihop kan man säga, för de var två hushåll innan. Och så de här två som kommer in i det reguljära beståndet och får sitt kanske första egna kontrakt. Så 6 hushåll har kunnat flytta. För att man har nyproducerat en bostad. 4 ordinarie bostäder på marknaden har påverkats av det här eller fått nya innehavare. 3 i Växjö och 1 i Rottne. Och som sagt, 2 hushåll har gjort det möjligt att komma in på marknaden. Och det här är lite vitsen. Det här är ett exempel, men det är ett ganska illustrativt exempel för just Växjö. Utom möjligen den här, bostadsrätten här. I Växjö skulle jag egentligen illustrera den med en annan, lite mindre hyresrätt kanske. För att bostadsrätter är inte så vanligt här, märker jag i mina flyttkedjestudier. Jag hade inte riktigt koll på det eftersom vi inte gjort någon folk- och bostadsräkning sedan 1990 i Sverige. Så vet man faktiskt inte riktigt så där precis hur många bostäder av olika upplåtelseform det finns i Sverige och i alla kommuner. Så det hade inte jag 100% koll på, men det verkar som det finns ganska lite bostadsrätter. Men att man nu på senare år börjar producera allt mer bostadsrätter. Frågan är, det har ju kommit till senare, men kan det inte bero på att de som sitter i dem är väldigt nöjda med prisläge och så vidare? Så att det, ja, precis. Så länge man är nöjd med sin bostad, ja, bor man kvar. För det har du konstaterat det utifrån, du vet hur många det finns, eller bara på grund av flyttkedjorna? Nej, bara på grund av flyttkedjorna. Men det är ovanligt få bostadsrätter inblandade i flyttkedjorna. Datainsamlingen, hur går den till då? För att kartlägga det här så måste vi veta först vilka som har flyttat in i nyproduktionen. Och då har vi fått hjälp av de bolag som Anna då har utsett att vara med i den här studien. Eller egentligen de projekten som ska vara med i studien. Och det är kommunens tomkö, Deron, Hyresbostäder, Kärnhem, Myresjöhus, Vidingehem och Växjöhem som har varit med och hjälpt till och ta fram data till mig då om vilka som har flyttat in och vilken typ av bostäder de har flyttat till. För det är liksom viktigt för mig att veta. Och sen då för att kunna följa de här flyttkedjorna bak så måste jag helt enkelt fråga de som har flyttat in var de har kommit ifrån. Och vi frågar dem också en massa andra saker, hur de trivs i sitt nya och gamla boende och lite om betalningsvilja och andra frågor. Men vi frågar dem framförallt om deras gamla bostad för att kunna följa flyttkedjan bakåt. Var bodde de innan? Och försöker identifiera helst vem som har flyttat in där. Men de som flyttar från hyresbostäder vet oftast inte vem det är som flyttar in efter dem i bostaden. Utan då måste vi gå vidare och fråga värdarna. Och här är det ett detektivarbete som håller på då och har hållit på under hela hösten. Att man ringer och frågar värdar och skriver mejl och håller på. Och jagar då de här flyttkedjorna bakåt och försöker identifiera. Och för det mesta går det bra. Ibland går det inte bra. För att man har inte fullständig information, så man kanske inte ens hittar igen den gamla fastigheten eller vem som är ägare till den eller så. Man har inte tillräckligt med information. Vi jobbar med standardiserade intervjuformulär. De som flyttar in i nyproduktion fick också en liten informationslapp innan vi började ringa till dem. Det hinner vi inte med senare i kedjorna. Så de som flyttar in i successionsbostäderna så att säga, de får ingen information innan. Utan då är det någon som ringer upp och talar om syftet med den här studien och försöker få dem att medverka och svara så bra som möjligt. Ibland så har vi inte tillräckligt med data från intervjuerna och då kan vi komplettera delvis med dels postens adressregister och sen också fastighetsfakta. Fastighetsfakta är ju ganska hjälpsamt när det har med äganderätter, det vill säga småhus att göra, för där kan man ju se vem som äger och vem som sannolikt har flyttat in. Då ska vi titta lite på vad det var vi undersökte. Man har valt ut 7 olika bostadsprojekt i Växjö som blivit inflyttningsklara i slutet av 2006
och fram till slutet av sommaren 2007. Och jag kan ta var de ligger någonstans och vad det är för upplåtelseformer och sådär när vi kommer en bild till framåt. Det här med varför vi valt den här perioden har att göra med att om man har flyttat in för länge sedan, då har det hunnit hända saker igen. Vissa hinner flytta ut igen och då kan vi inte följa flyttkedjan. Det kan också vara väldigt lätt att glömma. Det kan vara lätt att glömma en adress där man bodde senast. Förvånansvärt många gör det ganska snabbt. Och framförallt vem som köpte eller och sådär. Så då kan vi få felaktig information. Men framförallt att det händer saker på vägen. Folk hinner flytta igen under, om det går drygt ett år. Ganska vanligt. Sen kan vi inte gå för nära i tiden heller när vi ska göra de här. För de här flyttkedjorna måste hinna verka ut. En flyttning, alla flyttar ju inte på dagen. Liksom den första, om vi tar de som ska flytta den 1 september in i en ny produktion. Då flyttar kanske inte nästa in 1 september och från det hushållet nästa. Då det måste gå några månader så att de här flyttkedjorna hinner verka ut. Eftersom det är ett antal bostäder som påverkas. Och vi märker det att några flyttkedjor har varit svåra att följa på grund av att de inte verkt ut än. Det har varit lite tajt med tiden när folk har flyttat in. Och även tillbaka i tiden, vi hade någon som flyttade in under mitten av 2006. Där har vi också lite svårare att få svar. Men framförallt de här som är nära i tiden, där kan den gamla bostaden fortfarande stå tom. Och då får vi ett bortfall där, eller liksom en konstigt avslut på flyttkedjan. För förmodligen kommer det ju någon som ska flytta in dit så småningom, men det har inte skett än. Är ni med på hur vi gör? Detektivarbete handlar om. Och det här har vi tittat på. Här uppe står det hur stora de är. Eller i den, på varje rad så. Och då är det bostäder i Biskopshagen. Där är det både hyresrätter, bostadsrätter och äganderätter. Hyresrätterna är Växjöhems som ligger längs med Lövsalsgatan och Spaljegatan. Och bostadsrätterna ligger längs Långegatan, det är där Roms. Och sen är det Myresjöhus, småhus på Värnsgatan. Hoppas att ni alla känner igen er där. Norra hos Haga är det bostadsrätter och äganderätter. Och bostadsrätterna är de som Kärnhem har byggt. Jag tror att de känns igen som Kastalen. Kungsgårdsvägen heter det. Och sen är det då kommunens tomtkö, äganderätterna. De ligger på såna här hurtiga namn, Friskhetsvägen och Nyttovägen och sådana. Ja. Sandsbrohöjden, där är det hyresrätter. Golfrundan är adressen. Och det är hyresbostäder som har byggt dem. Och sen har vi också valt, eller ni har valt, Rottne och Ingelstad för att få några bostäder utanför Växjö tätort också. Och det här är hyresrätter då som Vidingehem har byggt. Och de är ganska få. 8 av 8 som har varit inflyttningsklara under den här perioden. I övrigt har vi försökt få med 15 stycken bostäder i varje projekt. Och till exempel i Biskopshagen här så har vi valt 15 av 45 hyresrätter av Växjöhems hyresrätter. Äganderätten där, Myresjöhus, det är 15 av 19. Så att det är lite olika antal av det totala producerandet. Men vi har försökt att få en jämn spridning på det här. Och vi beräknar ju inga sannolikheter eller totaler på det sättet att det här urvalet stör på något sätt. Och då, jag kommer redovisa tal som framförallt är antal, inte så mycket andelar. Eftersom det bygger på väldigt små tal ofta, så tycker jag det är bättre att redovisa antal. För andelar kan låta väldigt mycket om det är 80% av, men är det bara 8 stycken så liksom, ni förstår. Det är relativt stora bostäder som man byggt. Förutom hyresrätterna i Sandsbrohöjden och Rottne-Ingelstad.
Här har vi, ja, de är drygt 70 kvadrat ändå i snitt. Äganderätten är i Norrholms Haga som folk alltså har egen producerat på tomterna som de köpt av kommunen är i snitt väldigt stora, 175 kvadrat. Vi ser, vi har lite bortfall här och det har att göra med att någon inte har flyttat in än. Vi har inte kunnat prata med dem. Någon har faktiskt aldrig flyttat in, man har byggt men inte valt att flytta in själv. Här var det något annat skäl till att vi har inte kunnat få uppgifter om storleken där. Så totalt så är det 95 bostäder som vi undersöker. Ja. Alltså inte kanske att det kommer att resa innan du byter bil bara, men då tror jag frågan innan du byter bil. Jag tror du skulle täppa den. Fråga. Ja, fråga du. Okej, det var krångligt att bli. Ja. Månadskostnaden. Har du räknat på något schablon där på 10% insats, kontant och ja. Rörlig ränta, femåringen. Så det är väldigt avgörande för kostnaden. Ja. Månadskostnaden är i hyresrätter hyra. Såklart. Mm. I bostadsrätter hyra plus, eller avgift plus en beräkning av bara räntor, inte amorteringar. Och samma när vi räknar den här som vi kallar hyrarent, när vi kan jämföra rakt av liksom, vad man betalar kronor per kvadratmeter och år. Som vi, liksom, de här siffrorna vi är ganska vana vid. Att man kan ligga på hyresrätter på liksom, 1000 kronor eller dyrt 1000 kronor per kvadratmeter och år i nyproduktion. I vissa regioner är det väldigt höga sådana här siffror. Men det här är ju ganska vanliga tal. För då kan jag jämföra det så har jag antagit att man har en ränta på 5% och man lånar hela beloppet och man så. Jag har satt plus här på äganderätterna för de har ju högre driftskostnader som inte är medräknade. Och det kan vara lite olika hur bostadsrättsföreningarna har gjort avseende vad som ingår och inte. Men det här är de uppgifterna som jag har fått från bolagen. Då är vi med. De här är ganska stora bostäder, men inte så våldsamt höga kostnader per kvadratmeter år. Men det är klart, är de stora så blir det ju en peng per månad. Göra. Men ändå är det ju ganska lika kostnader man har. Man kan konstatera att förstås så vi redan visste att det är lite dyrare i Biskopshagen än vad det är i Norra hos Haga. Jag är på bostadsrätterna där i alla fall. Mm. De här 95 bostäderna har vi då försökt få tag på alla innehavare till. Och försökt prata med dem också. Och då har vi fått svar från 89 av dem. 3 har inte velat prata med oss alls. Trots att vi har tjatat. Och 3 har vi inte nått under hela den här undersökningsperioden. Och då har vi ju försökt ringa till dem 18-20 gånger. Så. Men så kan det naturligtvis vara. Eller inte ha telefonnummer så att vi inte har kunnat nå dem. Och det var för få tyckte vi för att skicka ut enkäter och sådär. Alltså det är ett ganska litet bortfall ändå att vi inte kunde prata med 6 stycken. Däremot då har vi kunnat plocka deras förra, i och med att vi hade deras namn så har vi kunnat plocka deras förra bostadsadress då från sparregistret, postens adressregister. Och på det sättet kunna komplettera flyttkedjan med den informationen. Däremot får vi inte all information då om de hushållen som vi inte kunnat intervjua. Vi får inte veta hur de trivs och så vidare. Men ganska mycket kan vi ta reda på det sättet, i alla fall kunna följa kedjan vidare. Men i det fall då vi inte har kunnat få svar från respondenten kring var de har bott tidigare eller sådär, så ringer vi alltså till bostadsbolagen och pratar med dem. Sen i nästkommande noder, då har vi 89 där, så är det ytterligare ganska många kedjor som inte kunnat följas ända till slut. Och det har ju att göra med att vi gör ju jättemycket intervjuer förstås.
Och några av de där, ja, men då står huset tomt fortfarande. Vi får inte tag med tillräckligt med information för att kunna följa vidare. Världen vägrar svara på frågor, och det tycker inte jag är förvånande. Alltså när man ringer och säger att man vill veta vem som bor i en viss bostad, även fast man anger sitt själv väldigt tydligt och vem som är uppdragsgivare till studien, att man är seriös och sådär, så är det naturligtvis så att vissa bolag har en policy att inte lämna ut namn på sina hyresgäster. Det är inte så konstigt. Så det får man bara köpa helt enkelt, att man får sådana bortfall. Men ibland så kan vi kanske inte ens hitta värden. Alltså det är ett uppgift, ett konstigt bolagsnamn i fastighetsregistret som är på någon annan ort, och det går inte att hitta igen dem. Vi har en del bortfall på grund av sånt, men vi har försökt jobba på, och till slut har vi i alla fall kommit till en svarsfrekvens totalt då i vårt intervjumaterial på 72%. Så vi tycker att det är väldigt representativt, och det är ganska vanliga siffror det här också. Vi brukar landa ungefär där. Det är helt normalt. I Stockholm ser det inte riktigt ut så här. I Stockholm är folk så skumma. De har skumma affärer. De håller på att handla med svartkontrakt. Och ingen vill tala om någonting. Och de ljuger. Så är det i Stockholm. Så där har vi mycket högre bortfall. När vi gör såna här studier. Mycket konstiga flyttkedjor hittar man där. Vilka har flyttat in i nyproduktionen då? De 89 kedjor då som vi har kunnat följa, där kommer faktiskt 86 från andra reguljära bostäder i regionen. Och de kedjorna då kan vi ju då följa vidare ytterligare ett snäpp sen. 45 kommer från hyresrätter, 9 bara från bostadsrätter. Och det då började jag sen, konstigt, vad få det är. Det måste vara få bostadsrätter. För det brukar vara ganska jämnt sådär med hyresrätter, bostadsrätter och äganderätter. Men 9 bara från bostadsrätter, 32 från villor. Inom Växjöregionen. Och Växjöregionen är Växjö kommun och så precis kringliggande kommuner. Den lokala arbetsmarknaden. Så folk kan komma från och ändå ingå. Alltså, nu ska jag plocka på här. Åseda, Tingsryd, Alvesta förstås. Hovmantorp och så. Och ändå ingå. Vi följer dem vidare i den regionen. 5 hushåll kommer inflyttade från en annan region i landet. Direkt till nyproduktionen. 3 kommer från en bostad där delar av hushållet bor kvar. Det är separationer. Ingen flyttar direkt till nyproduktionen från föräldrahemmet. 4 kommer från icke-reguljära bostäder inom regionen. Och det är alla andrahandsbostäder. Inte inneboende eller tjänstebostäder och sådär, även fast de figurerar senare i kedjan. Och 3 hushåll har fortfarande kvar sin förra bostad. Den står tom då. Och den ska förmodligen inte stå tom så länge till, men just nu. Och då kan vi inte följa de här kedjorna. Så de 15 kedjorna får vi bryta direkt då efter nod 0. Men summan av det här då, om ni som kan räkna, 15... plus 86, det blir ju inte 95 eller 89 eller något sånt, utan det blir ju 101. Och det beror på att vissa kedjor delar sig. Så. Ni var med på det förut, 2 flyttar ihop. Och då måste man ju gå vidare åt 2 håll. Och det är ett antal kedjor som delar sig. Och det kan vara efter nod, som i det här fallet efter nod 0 då. Men också senare i kedjorna som de delar sig. Så till slut kan man ha ganska många slut på kedjor. Ni är med fortfarande? Ingen som ens har somnat, det är ju rekord. Ska vi se. Vilken typ av hushåll har flyttat in i de här nya bostäderna då? Ja, det är lite olika förstås, beroende på vilken typ av bostäder man byggt. Här har jag listat upp lite olika hushållstyper. Högst upp står det unga ensamstående, och sen går det ner till äldre ensamstående eller par och så. Och mitten har vi barnfamiljerna och medelålders. Och vi kan ju konstatera att till exempel de här äganderätterna, eller småhusen i kommunens tomtkö som man har byggt där. Det är i princip uteslutande unga barnfamiljer som har byggt hus där. De här stora bostäderna.
Det står en ung ensamstående där, men det skedde faktiskt en separation alldeles efter inflytt. Så det var väl inte riktigt menat så. Vi kan också konstatera att äganderätterna i biskopshagen är framförallt koncentrerat kring barnfamiljer. Medan till exempel Sensbrohöjdens ganska små bostäder då framförallt attraherar unga inflyttare. Det är tvåor och treor framförallt där. Medan Rottne-Ingelsta, där har vi äldre par och äldre ensamstående som grupp som flyttar in. Och i övrigt är det ganska blandat, hyresrätterna. Biskopshagen ganska blandad hus och struktur. Och även i hos Hagas bostadsrätter ganska blandad hus och struktur. Hur fick man tag på bostaden? Det har varit en bostadsmässa i konserthuset som många nämnde. Så på det sättet fick man reda på vart man skulle flytta. Jag tror det framförallt var de här bostadsrätterna som kom från den mässan. Annars tar man mest direktkontakt med världen. Men hur det här går till är väl på olika sätt. Men vissa har också internkö, och de här internkön är naturligtvis kommunens tomkö då. Men bostadsförmedlingen är med på ganska stora liksom andelar på alla hyresrätterna. Mm. Från vilken typ av reguljära bostäder kommer man då? Jag sa alldeles nyss att det var 86 stycken som hade, för att flytta in i nyproduktionen, lämnat en gammal bostad i Växjöregionen bakom sig. Och det är de här 86. Och det var 45 som lämnade hyresrätter, 9 bostadsrätter och 32 stycken lämnade villor. Och det man kan konstatera framförallt, det är väldigt få bostadsrätter. Och det är få överallt. De flesta lämnar hyresrätter och sen äganderätter och sen bostadsrätter i alla upplåtelseformerna. Och de som flyttar in i hyresrätterna, ja, det är lite blandat. Både, de lämnar både hyresrätter och villor bakom sig. De som lämnar in i bostadsrätterna, ja, det är samma där. Och de som flyttar in i småhusen, ja, det är samma där. Ganska mycket hyresrätter, ganska mycket villor för de som flyttar in i småhus. Flyttar från ett småhus till ett nytt småhus. Och om vi tittar på de olika områden, Biskopshagen. Det här är något som vi ska komma ihåg, tror jag. 6 stycken Rottne-Ingelsta, de lämnar villor. Det är alltså de här äldre. Som lämnar villor efter sig i oftast den regiondelen, så att säga. Så alla de här bostäderna blir lediga då av de här 89 kedjorna som vi kunde följa. Och så följer vi dem vidare. Från vilka områden kommer man då? Ja, man kommer framförallt från Växjö tätort och inom kommunen. Alltså flyttningarna är väldigt, väldigt lokala. Ganska få kommer från andra regioner. Och även från övriga Växjöregionen. Utan kommunen och Växjö tätort, framförallt Växjö tätort. Så lokala flyttningar handlar det om när man flyttar till nyproduktionen. Det är folk som redan känner till områdena och känner till det som flyttar dit. Om vi då tittar på hela materialet, hur många kedjor är det då som överhuvudtaget berör andra regioner? Och det är faktiskt också ganska få, 60.
13 av de här kedjorna berör överhuvudtaget andra regioner. Det är ganska lite. Det är ganska lite. Så det var en stor omflyttning inom kommunen och inom regionen. Men ganska lite som berör övriga landet. Det allra mesta sker inom kommunen. Även när vi följer kedjorna vidare. Storlekar då som man flyttar mellan. Och när man flyttar till nyproduktionen så visar det sig att man i lika stor utsträckning ungefär har oförändrad bostadsstorlek. Och har byter till något större respektive byter till något mindre. Och det här, nu har jag bara tittat på de hushåll som är lika stora före och efter flytt. För annars blir det här med bostadsstorleken lite, då vet man inte hur man ska räkna. Så det här är bara de som har samma hushåll före och efter flytt som jag tittar på. Men det är ungefär lika många som flyttar till större, mindre eller lika stort. Däremot senare i kedjorna då, om vi tittar på resten av kedjorna. För allmänt på bostadsmarknaden så är det ju så. De flesta byter faktiskt uppåt. Det är precis bara i slutet av livet som man kanske byter ner sig i storlek igen. Så här har vi 56% som byter till någonting större i resten av kedjorna. Och bara 16% till någonting mindre. Och det kan vara ganska mycket mindre. Från 6 år till 4 år eller från 5 år till 3 år. Så som man byter. Varför flyttar man då? Vad är det som, varför har man valt just den här bostaden? Och det visar sig framförallt området. På något sätt är det nya området eller att det ligger nära ens gamla område eller att någon redan bor i området eller någon sån faktor eller att det är bara fint i området. Den faktorn är väldigt, väldigt stark. Och sen naturligtvis sånt som har med liksom huset och bostadstypen. Det här med själva lägenheten, ja, det kan ju ha med lägenhetsstorleken att göra. Till exempel att man vill byta storlek. Hustypen, ja, att man vill byta hustyp. Alltså att man vill bo marknära från att ha bott i flerbostadshus eller tvärsom. Nyproduktion nämner många också. Som att det är viktigt. Att man vill faktiskt bo i nyproduktion. Det är fräscht och jag får bestämma själv och sånt. Ekonomiska skäl. Ganska få som anger. Andra icke-bostadsrelaterade skäl. Ja, det kan ju vara att man separerar eller flyttar närmare barnen. Eller inte orkar med villan eller någonting. Som egentligen har inte med själva bostaden att göra. Utan det är andra skäl. Här ytterligare andra skäl har vi också frågat och då nämner de att det fanns inget annat och sådana där konstiga saker. Behövde hissa, det är ju någonting. Det är ju bostadsrelaterat i och för sig. Men många äldre bor i flerbostadshus, trevåningshus och så som inte har hiss. Och i mycket nyproduktion som kanske är ett par våningar högre är man ju tvungen att ha hiss och det blir väldigt bekvämt. Även fast det inte är tillgänglighetsanpassat i någon större omfattning. Då har vi frågat hur priskänslig man egentligen är. Och hade bostadskostnaden någon betydelse för ditt val av ny bostad har vi frågat. Och så får man svara på en skala från 1 till 9 för att vi ska få någon struktur på det där. Om vi koncentrerar oss på det här diagrammet här borta totalt. Så kan vi säga att det är rätt jämnt. Det är typiskt normalfördelat. För några har det en avgörande betydelse. Mörk stapel längst till höger, mörkröd. Och så för några har det ingen som helst betydelse. Ingen betydelse alls vad det kostar. Det är inte därför. Och så kan man se att det är lite olika på olika bostadsprojekt. Men inte så stora skillnader faktiskt. Det är ganska liksom normalfördelat på alla de här. Så det är ingen större skillnad. Några tycker sig och några tycker så. De flesta tycker varken eller.
sådär, när man frågar en sån där typ av fråga. Däremot nästa fråga, när vi spetsade till frågan lite och frågade oss, hur mycket skulle du kunna betala mer egentligen för ditt nya boende? Skulle du kunna betala någonting mer alls per månad för ditt nya boende? Då blev det lite större skillnader. Om vi då börjar titta på den här, som är totalt i nyproduktion. Då är staplarna längst till höger att man vill betala mer, eller mycket mer till och med, sa vissa, än 2500 kronor i månaden ytterligare. Jämfört med det, ni såg de belopp som vi hade förut, de flesta betalar ändå mellan 7 och 10 000 kronor per månad för sin nya bostad. Men många kunde betala mycket mer, eller några kunde betala mycket mer. Och det här är då procent. Så 7% av alla svarande sa mycket mer kan vi betala. Men naturligtvis de flesta, det var ändå bara 20% som sa inte ett öre till, i alla fall inte 250 kronor till i månaden. Det klarar inte min ekonomi, eller det har jag i alla fall inte lust att betala. Sen kan man ju prioritera på olika sätt. Om vi tittar i övriga noder så är den jämförelsevis ganska lik som den i nyproduktionen, var man balanserar sin ekonomi någonstans. Men om vi tittar på de olika projekten så är det framförallt de som redan betalar ganska mycket. Både Biskopshagens äganderätter som är ganska dyra per månad, och några hos Haga som också är ganska dyra per månad i och med att de är stora. Det är framförallt de som är höga sådana staplar som kanske kan betala ännu lite mer. Så de här är inte särskilt priskänsliga, de här husen. Men som jag ser det så håller hyresrätterna på de här tre ställena mer åt vänster än hyresrätterna, precis. Så att de vill inte betala mer. Hyresrätterna, de här äldre personerna, där är det ju nästan 45%, alltså vi kan säga att det är hälften av dem som säger nej, inte mer. Men även Bostadsböjden och Biskopsstaden, ja, så är det ju inget gult alls, eller säga det, jag har ju små färgerna, men nej, precis. Biskopshagens hyresrätter, de är tillräckligt dyra, helt uppenbart. Mm. För ingen kan tänka sig att betala mer än 1000 kronor mer i månaden i alla fall. Och där är det bara 7% som kan tänka sig att göra det. Detsamma de äldre då, eller studenterna som har flyttat till, eller unga hushållen i alla fall, jag tror att det är studenter som har flyttat till Centerbrohöjden. De är också inte så villiga att lägga så väldigt mycket mer på sitt boende än idag. Men det har så att säga mer att göra med vilka hushåll som flyttar in än vad man faktiskt producerar. Och vilken nivå det blir totalt liksom på summan per månad. Det var de som sa liksom 8-10 000 mer går bra. När vi frågade mig hur mycket mer då? Och det var inte jättefå, det var ett antal. Okej, nu när kedjorna bryts då, av vilken orsak bryts de? Och här tittar vi nu bara på de kedjor som vi har kunnat följa till slut, de här 59. När de här 59 bryts, varför bryts de då? 23 stycken kommer från en icke-reguljär bostad. En andrahandsbostad, ett inneboende, en studentbostad. Och då släpper vi ju de kedjorna. Och det är en ganska stor andel. Och det har väl mycket att göra med att det här är en universitetsstad. Det fungerar väldigt mycket så på marknaden här. Att man kanske går in där i den typen av boende när man kommer hit. Och sen byter man till någonting annat. Från föräldrahemmet, där slutar 3 kedjor. Separation, 7 kedjor. Från en annan region, 16 kedjor har jag nämnt förut. Och sen är det faktiskt 10 stycken som fortfarande står tomma. Som vi inte kan följa vidare. Men kedjorna kommer naturligtvis fortsätta framöver här. Och det där är vad de hade sitt ursprung i. Och men det urvattnas ju när vi kommer ner i kedjorna, så det kanske inte
är så jättespännande, kolumnerna egentligen. Mm. Är det inte denna bilden som är den intressanta egentligen? Nej, nästa faktiskt. Ja. Okay. Ja. Det här är inte slutet på kedjan då, menar du? Det här är slutet på de här 59 kedjorna som vi kunnat följa vidare. Men vi vet ju inte hur långa de har varit, eller hur? Innan de slutar. Och det är ju lite intressant också. Och vi skulle ju också vilja veta, ja, men om vi beräknar de här 59 som inte kunde följa till slut, som vi ändå vet hur det har gått en bit för. Vad händer då? Vad händer totalt på marknaden av de här 95 bostäderna som vi hade från början? Och det har jag då försökt räkna på. Det jag tycker är intressant med denna, det är att de här människorna, de har ju fått en lägenhet. Ja. 23 stycken för första gången i sitt liv, kanske, ja. Mer eller mindre. Mm. Precis. Lite annan historia. Ja. Precis. Och 16 kommer från en annan region, till och med, vilket är ovanligt i den här statistiken. Ja, precis. Okay. Men vi tar nästa, för där tittar vi vad som händer totalt då på marknaden av de här typerna. Och då har jag gjort beräkningar på de kedjorna som jag inte kunnat följa vidare. De har jag antagit att de ser precis likadana ut som de som jag kunnat följa vidare. Och då har jag kunnat beräkna för totalt de här 95 kedjorna. Hur många såna här som jag då bara fick 59 slut på. Hur många riktiga slut borde jag få på de här 95? Och då visade det sig att det är faktiskt 128. För det är de som jag kallar debutanter på marknaden. Debutanterna är de som flyttar från föräldrahemmet eller från en andrahandsbostad eller från en annan region eller så. Eller där den också faktiskt... Nej, inte där den står tom. Men så... De här 59 eller minus 10 som stod tomma då, 49 egentligen, de har då, om jag beräknar hela beståndet, blivit 128. Så 128 har kommit in på marknaden av de här 95 som jag har nyproducerat. Och i övrigt då? Ja, 382 hushåll har kunnat flytta runt. Så långa är kedjorna. 382 hushåll har kunnat flytta runt. Förutom då de som flyttar in här. Så beräknar jag nu effekten, så säger jag att den totala effekten är 6,4. 6,4 hushåll har kunnat flytta per ny bostad som jag har byggt. Den där 6,4 kommer från att jag räknar de här 95 har kunnat flytta, de där 382 har kunnat flytta, de här 128 har kunnat flytta av 95 bostäder. Så 95 plus 382 plus 128 genom 95, det blir 6,4. Så. Och då ser det lite olika ut beroende på vad man bygger då. Om man bygger hyresrätter, bostadsrätter eller äganderätter. Så den här effekten blir lite större för äganderätter än vad det blir för hyresrätter och bostadsrätter. Och det här är... inte ett jättevanligt resultat, för det beror på vad det är för typ av äganderätter och hyresrätter och så. I hyresrätterna här så har vi en del ganska billiga, vi har en del ganska dyra också. Men vi har de här där det är, de äldre flyttar in och vi har de där de yngre flyttar in. Så det är en väldig blandning på hyresrätter här och då kan resultatet egentligen nästan bli vad som helst. Bostadsrätter också både lite dyrare och lite billigare och det blir ett genomsnitt. Äganderätterna däremot på den här marknaden, relativt dyra bostäder, dit någon flyttar som redan har någonstans att bo med allra största sannolikhet. Och vi såg också att det var en hel del villaboende som flyttade till äganderätterna. Och det gör att kedjorna blir längre och längre. Så ju högre upp i liksom den här bostadshierarkin som man kommer, desto längre blir flyttkedjan. Är ni med på mitt resonemang där? Ja, jag vill bara reflektera lite grann vad det gäller. Du hade en bild som flyttar in i de här områdena. Ja. Och vad det gäller Biskopshagen i alla fall, så jag är medveten om att de inte fått hela bilden. Så jag vet inte heller vilka vi har intervjuat eller fått... Där har jag noterat det står att det var ett barn bland dem du hade
Men i alla fall, återigen på 34 bostadsrätter mellan 20 och 30 barn som är under 20 år. Och nu kunde vi följa upp att det har sålts en del lägenheter, men det är ändå flyttat familjer med väldigt små barn. Ja. Och jag vet att det är inte just den kundkategori man kunde förvänta sig, i alla fall i den typen av boende. Mindre bostadsrätter på 100 kvadrat. Ja, just det, det har du rätt i. Ja. Jättefå. Så det var väldigt, så det är få en annan bild också när man får helheten. För här är ju väldigt mycket barn i både hyresrätterna och i äganderätterna. Ja, så det den bilden stämmer inte alls när det gäller just Biskopsholmen. För det finns väldigt många småbarnsfamiljer i alla kategorier. Inte bara om man säger äganderätt eller hyresrätt. Mm. Det kan vara otur i urvalet eller att de inte har talat om hur många barn de har. Vi hoppar tillbaka och så ser vi hur... Ska vi se, där var vi. Här, nu har jag bara ett par bilder kvar. Här tittar vi på storlekarna istället. För generellt sett, och det har vi stor erfarenhet av att det är så, ju större bostäder man bygger, desto längre flyttkedjor blir det. Och det har ju också att göra med det här. Att om du flyttar till något riktigt stort, ja, men då lämnar du förmodligen någonting. Då är du någonstans på väg redan. Om du flyttar till en liten, framförallt till ettor, så lämnar du inte så mycket bakom dig. Och då bryts flyttkedjan ganska snabbt. Och det kan vi se här då, tvåorna har 3,8... hus som kan flytta. Medan de här riktigt stora bostäderna, som är i för sig bara 14 stycken, men där är kedjan 11 länkar lång. Och det här är inte heller alldeles ovanligt. Vi kan se att det bryts här lite med fyrorna. De har lite lägre effekt än vad treorna har. Och det tror jag har att göra med att treorna var ganska väl representerade i Rottne och Ingelsta, och där var det äldre personer som lämnade villor, och då får man direkt effekt. Ser man direkt effekt här. Så de här två sista bilderna, vilken typ av bostäder man producerar och vilken storlek man producerar, det tycker jag är de viktigaste bilderna i den här presentationen. Och det är också ett ganska vanligt resultat. Flyttkedjorna är ganska långa. Och vi har ganska mycket hyresrätter inblandade i kedjorna. Och jag som kommer utifrån, jag kan ändå försöka tolka det som att jag tror att hyresmarknaden och bostadsförmedlingen och hyresföretagen, de fungerar ganska bra avseende att få in och ut folk i hyresrätterna. Så tycker jag att det verkar. En sista viktig bild som jag vill visa är den här. Där har vi frågat hur man trivs i sitt gamla och nya boende. Och då kan vi säga det att det är en skala som går från 1 till 100. Men att det är nästan inga som trivs så dåligt. Så att den nedre delen av skalan används nästan aldrig. Det här är en nöjd boendeindex, kan vi säga. Och det visar sig alltså att man är... Nästan alltid, nästan 100%, så är det så att man är väldigt mycket nöjdare med sitt nya boende än vad man är med sitt gamla. Det vill säga de här övre siffrorna är högre än de här. Och totalt sett är man väldigt, väldigt nöjd. 84,4 kan jag säga som procent är liksom ett väldigt bra betyg. Det är nästan världsklass faktiskt. Men man har varit väldigt nöjd tidigare också. Det är inte så att man har varit missnöjd. Det här har många... Företag som mäter NKI och sådär kan ha det som mål att gå upp till 76, och det är liksom ett bra betyg. Och det är klart att ofta så, man ska ju vara mer nöjd. Man har ju valt att flytta och då bör man vara mer nöjd. De enda som inte riktigt stämmer in i det här mönstret, det är Rottne Ingelsta. Och det är de här äldre som har fått lämna villan. Det kanske inte alltid är så kul. De kanske samtidigt har blivit änklingar eller änkor eller så. Man vet inte, men någonting har... Det är mer liksom, de har tvingade, både hög hyra och kanske tvingade att flytta. Även fast de inte i så hög utsträckning har angett ekonomiska skäl, så kan det ligga sånt bakom. Men vissa
Sandsbrohöjden, ja, de här unga, ganska mycket unga, de hade jättetrist förut kanske. Och är väldigt nöjda idag. Och det här är viktigt. Både som politiker och som planerare i en kommun så ska man tänka på såna här siffror. Det är viktigt att folk med nya önskemål och nya behov kring bostad faktiskt kan flytta. Och därför är det viktigt att försöka producera bostäder så att man får igång rörligheten på bostadsmarknaden. Och tänka lite på er befolkningsstruktur där ni har många ungdomar som om ett antal år, i alla fall i dagens planeringshorisont, ska ut på bostadsmarknaden. Samtidigt som vi har många äldre som sannolikt inte kommer vilja flytta från sina villor. Hur ska vi då producera för att få rotation på marknaden? Helt enkelt. Men med den slutsatsen kan man ju säga att vi ska bygga stora lägenheter eller villor. Ja. För de ger en bra så här reaktion, men samtidigt måste man också titta på grundstrukturen och det befintliga beståndet. Definitivt. Och det råkar vara så att vi har väldigt många som ska lämna sina villor. Precis. Alltså, om man ser att man har många som borde lämna sina villor kanske, då måste man ju producera bostäder som kan vara attraktiva för dem att flytta till. Och det är ofta då en närbelägen bostad. Vi såg ju här att området var väldigt viktigt för folk. Och ofta betyder det, ja men det ska vara i mitt område där jag redan bor helst. Så det ska vara i närheten av de stora villaområden där man har mycket äldre hushåll kanske. Och som skulle vilja flytta men som kanske inte ser något attraktivt idag. Kan du relatera till, alltså, för kanske 10-15 år sedan så pratade man mycket om plus 55 boende. Och vi kan väl se att man flyttar inte från sin villa idag när man är 55. Man går upp mot 75 innan man flyttar. Ja. Det är någonting som du kan bekräfta i studien. Ja, definitivt. De flesta tycker ju närmare mellan 55, 65 och 70 att det är nu jag har tid med trädgården. Det är nu jag kan anlägga min japanska damm och vad det är för någonting. Ja. Man verkligen, och liksom man kan, har barnbarn som vill leka på tomten och så. Men när man blir 70-75, ja men då är barnbarnen lite större och har inte samma behov av tomt. Och man själv inte har samma ork och så. Då kan det vara dags. Så ser man till vår inriktning idag så planerar vi för mycket villakvarter och bostadsrätter. Det skulle tyda på att det skulle vara rätt enligt den här, enligt vad du säger. Och det är sen är det väl, brukar ju hyresvärdarna säga att det inte är bra när man flyttar om för ofta, för det kostar, varje omflyttning kostar lite. Ja visst, det är dyrt med omflyttning i ett bestånd. Det är ju alltid så det finns på fram- och baksida. Men för kommunens totalt sett och för invånarnas välbefinnande och så tror jag att det är bra om det finns goda möjligheter att röra på sig inom kommunen. Jag vill också relatera, det kanske inte är självklart ändå i de här villastadsdelarna vi ska bygga fler villor, om de som vi trivs där vill bo kvar. Det kanske inte är villor de vill ha, eller lite mindre banklägen. Så det är att utifrån stadsdelens förutsättningar läggas till det som fattas. Ja. Nej, sen kan det vara en utmaning att försöka behålla de här som går på universitetet, kanske både avseende liksom det man säkert gör näringslivsmässigt med arbetstillfällen och spännande arbetsplatser och vad är det ni? Expansiva Växjö, just det, alltså den typen av satsningar. Det kan vara jätteviktigt, men också att erbjuda bra boende för unga barnfamiljer. Urvalet gjordes naturligtvis med de förutsättningar vi hade, men tror ändå att det var rätt representativt. Alltså, kunde det blivit annorlunda om vi hade, vad det går att säga. Ja, precis. Alltså, i princip så tog vi alla projekt som var möjliga att ta inom den tidsramen som vi kunde jobba. Eller hur, Anna? Ja. Och så vill vi ha lite spridning, både på upplåtelseformer och lägen och så. Och det räcker definitivt att ta 15 i varje projekt. Det är inget problem. Så när man gör en sån här studie. En grej när det gäller Biskopshagen där så kan man ju klart för sig. Det är ju alltså det exklusivaste området. Den statistiken vi får där, den stämmer inte i Växjö. Nej, just det. Det är väldigt extremt. Genom att de som har flyttat dit är ju väldigt mycket höginkomsttagare.
Och därför får ni ju det utslaget här. Det var många som tyckte att de hade för låg hyra. De kanske kan betala mer. Både Biskopssagan och Sandsborgen är ju väldigt exklusiva områden. Det innebär att de som flyttar dit har så att säga inkomster där. Då får man den effekten. Så går man mer i... Men vi, alltså det vi gör här... Men det vi gör här är ju inte att liksom dra en parallell till hur det ser ut i hela Växjö genom att säga hur det ser ut i Biskopshagen, utan det vi försöker göra är att säga att det blir olika beroende på hur man bygger, och det kan vara viktigt att försöka tillfredsställa alla möjliga varianter. Men det här med att man har för låg hyra, det kanske drar det lite långt, för jag tror snarare det att man kan säga det att man skulle kunna betala mer ifall man fick mer för pengarna också naturligtvis. Ytterligare kvaliteter. Och... Man kan ju säga så här också, att i hyresrätterna så tror jag inte att det stämmer att det är extrema höginkomsttagare som bor, för där bor ganska mycket vanliga människor. Och då kan man säga att vill man då jobba för att motverka segregationen, så är det oerhört viktigt att man bygger så att säga det blandade upplåtelseformer i alla områden. Hade det icke funnits hyresrätt i Biskopshagen, så har det varit ett kraftigt segregerat område. Jo, men vi pratar ju sällan om segregation i det perspektivet. Jo, att man ska liksom en blandad typ av upplåtelseformer, men Biskopshagen är ju helt klart ett dyrt område att som är byggt i. Men det bor också människor med ganska normala inkomster i hyresrätten i alla fall. Hur normala inkomster? Jag vet inte vad du bedömt den där på. Ja, jag bygger på att jag har studerat hur det ser ut. Men det intressanta det var ju en sak att det är attraktiva områden, men det är ju egentligen utslaget på flyttkedjorna som har speglat. Ja. Så man kan säga att även den typen av naturligtvis områden behövs, och de skapar väldigt långa flyttkedjor. Så det har det på något sätt bevisat, för de som flyttat så här i nästa led, och kanske inte har inte flyttat till Biskopshagen eller Sandsbröden, så de har flyttat till andra områden som har varit normal. Ja, men bygger man relativt billiga hyresrätter i Rottne och Ingelstad, så blir det också ganska långa flyttkedjor. På grund av att det attraherar den typen av hushåll som har flyttat in där. Och det är viktigt att komma ihåg. Betalningsviljan och flyttkedjorna kan man ju tolka lite olika. Det här med, vi ställer inte frågor kring hushållens ekonomi. Och det är ett liksom medvetet val. Vi vet att det är väldigt känsliga frågor för svenskar, och att man inte gärna svarar på dem. Och då kanske man inte svarar på resten av frågorna heller, och då får vi stora problem. Och då har vi valt att inte... Man kan säkert undersöka det på annat sätt, ekonomin hos de som har flyttat in. Men... Jag har en annan fråga. När man... Utifrån din presentation, är det de här stora utmaningarna vi har i Växjö vad det gäller de här stora grupperna som vi ska till, som ska söka bostad, det är de här 60-talisterna som det är äldre bostäder för äldre, och låt säga om 10, 15, 20 år, och den här gruppen som kommer att bli kanske runt 30 eller över 30, så börjar stadga sig lite grann. Så det är unga familjer som ska, barnfamiljer och äldre, det är de två största grupperna vi kommer att jobba med. Och däremellan kommer vi nog att klara oss. Då är man ganska stabil också. För att vi vet att den här inriktningen kanske inte har det för tid på boende. Vi måste skapa framförallt för att kunna göra de här flyttkedjorna som kommer till den andra gruppen. Men den två största grupperna är äldre över 70 kanske och unga barn. Ja. Men jag tycker jag att man måste fortsätta bygga mycket i Växjö. Lagom mycket skulle jag säga. Jo, det kan man säga, men också att få inflyttning utifrån. Vi ska ju öka befolkningen, och det är inte bara fruktsamheten som är det tillfällande. Även vi behöver ju arbetskraft till vår verksamhet och våra företag. Då gäller det nog att locka unga barnfamiljer som också är ganska, liksom, när de väl har etablerat sig någonstans, är ganska stabila. När barnen har börjat skolan så flyttar man inte så gärna på sig. Då har man en ganska bra befolkningsbas. Vi ökar befolkningen först och sen bygger vi sen, utan vi bygger först och sen kommer folket till bostäder. Därför är det, även om man tror att det är lite darrigt ibland på prisnivå och sådant, så tror jag inte det är någon fara. Det är intressant när vi spinnar vidare lite grann på det, för studien visar att det är väldigt få som kommer att sätta utanför inom flyttkedjorna, relationen.
Har du någon uppfattning om, eller säger studien någonting om det beror på att, så att säga, att andelen är så liten, att det brist på bostäder generellt, eller att det är som det är normalt eller så? Det är ju, alltså ni har den inflyttarnas struktur som framförallt är unga vuxna till Växjö. Alltså de flyttar ju inte till, de flyttar kanske ofta till studentbostäder för att det finns det. Eller inneboende eller dela bostäder eller någonting sånt där. Så deras inflyttarnas bostadsmarknad i Växjö verkar fungera på andra sätt. Det är min tolkning. Mer fråga? Ja. Tack så jättemycket, Maria. Tack. Jag tyckte det var oerhört intressant att höra och jag hade lite reflektioner. Jag tycker det här bevisar att vi ska jobba med blandade upplåtelseformer för att det ger den bästa möjliga spridningen rent åldersmässigt. Och det har vi kunnat se på ett sånt dyrt område som Biskopshagen, att vi har en väldigt fin spridning rent åldersmässigt. Det är inte bara en typ av familjekonstellationer som flyttar in dit, utan det är en jättebra spridning. Och det är nog stämt både för bostadsrätt, äganderätt och hyresrätt i det området. Sen så tycker jag att det visar också att det är väldigt viktigt att vi hela tiden jobbar med att vi ska ha ett mervärde i de nya bostadsområdena som vi producerar. Vi måste ha en genomtänkt tanke i den bostadsmiljön som vi vill skapa. Det ska vara kvalitet och inte kvantitet. Det är jätteviktigt. Sen så tror jag också att vi har blivit väldigt mycket fokus på Köttberget och inte så mycket fokus på 90-talisterna. Och det där tål att fundera lite på, speciellt när vi ser att vi har en väldigt stort bestånd av egna, alltså, villor i Växjö. Vi har på Norr, vi har på Trelleborg, vi har på Saga. Och vad händer där de närmaste 10-15 årsperioden? Och hur möter vi det behovet när 40-talisterna blir lite äldre? Hade vi mer för saker? Jag tycker vi ska ta till oss att folk verkar vara nöjda med dem. Bostadsområdena som vi producerar. Man är både nöjd med det boende som man har och dit man flyttar. Och det är någonting som alla ska ta till sig. Sen kan man fundera på det här med hur mycket vi ska producera och var gränsen går. Ibland så kan man fundera på bostadsproduktionen i Växjö och relatera lite till handelsetableringarna. När når vi taket? Men på något sätt så tror jag att kommunens uppgift är att se till att vi har planlagd mark. Vi har bra idéer med de områden som vi vill skapa. Och sen så får också marknaden göra sin bedömning i det hela. Vi ska vara noga med att få in den typen av bebyggelse som vi behöver för att möta de utmaningarna som finns där. Jätteintressant. Vi ska använda det här materialet i vår bostadsförsörjningsplanering, så att säga, som vi går vidare med. Så att vi vill tacka dig för bra arbete och detektivarbete på alla möjliga olika plan. Med applåd.